Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra avsnittet gick vi igenom kommissariebilen 1520 och Dalsgårds och Ekesäters egentliga förehavanden på mordkvällen. Vi fick en insikt i hur Palmeutredningen har hanterat vittnesuppgifter. Vi gjorde en skiss på vad alla dessa polisfordon rimligen hade kunnat befunnit sig baserat på de officiella uppgifterna och vittnesmål. Det är lögnerna och de efterkonstruerade förklaringarna som rimliga motivbilder finns. Samtidigt så visar allt hur planerat något var denna kvällen, men som städades bort i samband med skotten. Vad kan de ha varit? Om det skulle gällt ett planerat statsministermord skulle inte det ha förberetts på ett mycket bättre sätt, även efter skotten. Med långt färre inblandade. Frågan är om det inte just är det som friskriver alla poliserna med deras märkliga beteenden från inblandning i mordet. Skulle de även ljuga och utstå så mycket för någon annans skull i ett statsministermord? Det är fortfarande något som inte stämmer motivbildsmässigt. Så i denna del kommer vi att fortsätta med dessa tankegångar och vi kommer göra det med en beskrivning av hur Palmeutredningen hanterade alla vittnen. Det finns nämligen ett tydligt mönster som är gemensamt för de mesta som kommit fram genom åren och vittnet på Drottninggatan är ett bra exempel att utgå ifrån. Så för att förstå hur man med vittnepsykologisk kunskap kan komma längre blir det här en bra genomgång på att det ofta behövs flera analyser på olika nivåer i samma material. Ni har säkerligen tidigare hört vad för information som vittnet Sunniva delger som skulle vara relevant för att nysta vidare i en förklaring. Men hörde ni verkligen vad som beskrevs av hur vittnet hade hanterats? Så lyssna noga denna gång, med ett fokus bara på hur utredningen hanterade vittnet. Det är nämligen där mycket stora avslöjanden finns att göra i hur Palmeutredningen behandlar vittnen. Hoppas ni även förstår att i just denna olösta mordutredning behöver man vara mycket kritisk till allt annat än de uppgifter som bara vittnet uppger. Att Ingrid tog kontakt med utredarna för att berätta om sin iakttagelse berodde på att de gått ut med en enkät i området och bett de boende rapportera om de sett något speciellt. Det var då hon bestämde sig för att ringa och berätta om den ensamma mannen i polisbilen. Vad hände då med Ingrids iakttagelse? Ingenting. I 1 år låg den obearbetad sedan utredarna funnit att någon polisbil officiellt inte hade varit utanför hennes port vid den här tidpunkten. När sen saken läckte ut, då började man utreda. Man fann då att en väktare vid företaget Svensk bevakningstjänst hade varit på adressen några gånger under kvällens lopp. Man gjorde en rekonstruktion med väktaren, men då fick inte Ingrid vara med.
Sen gick man ut och sa att det var klarlagt att det var den väktaren som Ingrid hade sett. Palmeutredningens dåvarande presstalesman Ingvar Eriksson var det som gick ut och sa att det var helt klarlagt att det inte var en polis utan en väktare som Ingrid sett. Väktarens uppgifter stämmer helt med dem Ingrid lämnat, sa Eriksson. Men väktaren själv visade sig vara av en helt annan mening. Han sa att ingenting stämde in på honom. Och han hade inga siffror på backspegeln och ingen teknisk utrustning bak i bilen. Jag kan säga så här att hennes vittnesmål gentemot att det skulle varit jag som var där, det stämmer inte för 5 år. Har du talat med Ingrid själv? Nej. Hon har ju väldigt detaljerade... Jag tror nej, det har jag inte gjort. Hon har väldigt detaljerade uppgifter att ge om den här bilen och mannen. Mm. Och det har hon haft från första början. Mm. Medan den där var någonting med några bokstäver på solskyddet då. Det var siffror på backspegeln. Ja. Så kanske det var. Ja. Det hade ju inte väktaren på sin bil. Nej, att hennes bil inte var väktarbilen, det var ju klart. Hur menar du då? Ja, att om hon hade rätt i alla sina detaljer beträffande bilen, då var det inte väktarbilen. För bland annat så var det här med siffror, det hade ju inte väktarbilen. Den förklaring på Ingrids iakttagelse som Palmeutredarna genast och officiellt nöjde sig med förutsätter alltså att man tror att Ingrid redan från början mindes fel på alla avgörande punkter. Det är egentligen ingen som har ifrågasatt det ännu, va? Men om någon skulle göra det, då är jag övertygad om fortfarande att det var siffror på backspegeln. 4 stycken. Ljusa mot mörk botten. Jag är övertygad om att det var grejer i baksätet som man såg ena sidan av det som var hitåt. Det tillhör den bilden som har liksom etsat sig in i det här. Så om man vill förklara din iakttagelse med en bil som inte hade siffror och inte hade utrustning där bak, då är det fel bil man har hittat, menar du? Ja, då är det fel bil. För både Ullas iakttagelse i Gamla stan och Ingrids på Drottninggatan gäller att så länge fakta kunde hållas okända för allmänheten kunde man dölja att man nöjt sig med tvivelaktiga förklaringar. Sunniva blev alltså ombedd att inkomma med uppgifter om hon hade sett något. Detta tyder på att Palmeutredningen ville komma i kontakt med alla personer. Sunniva gjorde det och berättade om polisbilen utanför sitt fönster. Ingen från Palmeutredningen hörde av sig på 1 år, utan det var först när journalister gräver i uppgifterna som något görs. När väl det händer så kommer en bortförklaring om att det var väktare. En rekonstruktion görs, men då får inte Sunniva vara med. När väl väktaren får reda på Sunnivas uppgifter, då blir det tydligt att det inte kan vara han. Då blir det till slut Sunniva som blir misskrediterad och förlöjligad för vilka uppgifter som lämnas och att hon har fel. Titta själva på klippet med Sunniva. Är det rimligt? Är det en oskyldig människa som ska behöva bli behandlad och uthängd så? Vi försöker sammanfatta motivbilderna. Palmeutredningen vill alltså gärna komma i kontakt med vittnen, men gör inget åt uppgifterna när de kommer in. Det handlar alltså om att vittnen ska höra av sig så Palmeutredningen har koll på vilka som sett vad. Det gör även så att vittnena inte går till media och berättar vad de sett, eftersom de informerat den seriösa Palmeutredningen om sina iakttagelser. Men varför händer inget? Därför att Palmeutredningen självklart inte vill utreda en kommissariebil på Drottninggatan med teknisk utrustning i baksätet. Det passar inte den officiella versionen. Så när det ändå uppmärksammas måste en efterkonstruerad bortförklaring hittas på, och det ska såklart visas seriöst genom att de gjort en rekonstruktion med vaktbolaget. Men varför får inte Sunniva vara med? Självklart för att hon och väktaren mycket snabbt skulle förstå att det inte kan stämma. Bara motivet att inte låta båda vara med på rekonstruktionen ger belägg för att det ska mörkläggas vidare. Som i många av alla de vittneshistorier som alla journalister grävt fram,
så slutar det ofta med att Palmeutredningen misstror vittnena eller hotar till tystnad. Enligt Palmeutredningen har vittnen kommit med olika uppgifter. Men hur många av vittnena har faktiskt läst av vad som nedtecknats av deras egen information? Det finns flera vittnen som uppmärksammat att just detta skett. Att uppgifter om antal människor de sett, eller personer med walkie-talkie, aldrig har antecknats korrekt. Andra uppgifter har förändrats, som tider, signalement. Det är klart att det senare går att hävda att vittnen uppgett olika uppgifter då och använda vittnesmålen emot dem. Det är riktigt smutsigt hur Palmeutredningen har hanterat flera vittnens vittnesmål. Vidare har Palmeutredningen i olika framträdanden hävdat att flera av vittnenas olika uppgifter har varit omöjliga att utreda vidare, trots att journalister mycket enkelt har frågat runt och hittat mycket mer information. Har polisen verkligen inte fler möjligheter att ta reda på mer uppgifter än journalister? Även här blir det så tydligt med att de inte vill utreda och riskera att lyfta fram mer motsägelser som behöver mörkläggas. Oavsett om det rör Sunnivas uppgifter på Drottninggatan eller Lars Jeppssons uppgifter på Åsen. Eller finskornas uppgifter om man med pistol och walkie-talkie i korsningen Sveavägen och Tunnelgatan en stund före mordet. Eller vittnet Ulla i Gamla stan. Eller vittnet Henry Nyberg som arbetade i riksdagen om märkliga personer på Västerlånggatan dagarna innan mordet. Eller uppgifterna från diplomater om vilka de ansåg ligga bakom mordet. Eller alla olika walkie-talkie-observationer som vittnen uppgivit längs med parets färdväg till biografen på Sveavägen. Eller händelsen med Olof och en hotfull person efter biografen som vittnen såg och som ett vittne ville ingripa i, men som avfärdades av Lisbeths blick. Det vittnet som senare blev hotad av åklagaren. Det viktiga är att förstå att det är ett väldigt tydligt mönster från Palmeutredningens sida i hur alla vittnen och deras uppgifter har hanterats. Och det gäller även inblandade poliser och vad de har utsatts för. I boken, Inuti labyrinten, blir det förklarande för hur flera poliser som var aktiva på mordnatten har handlat. Vad som hände poliskommissarie Gösta Söderström vet de flesta. Att poliskommissarie Åke Rimborn istället valde att hålla en låg profil har vi nämnt tidigare. Men lyssna på vad ambulansförare Maria Degerman ger för argument till journalisten Sven Anér när hennes uppgifter blivit ifrågasatta. Rimborn fick kalla fötter. Han blev rädd för att stöta sig med polisledningen. Naturligt nog är yrkeskarriären viktigare för honom än frågan om Lisbeth Palme såg en eller två gärningsmän. Att som Gösta Söderström bli utfrusen ur kåren och förtidspensionerad, därför att han stått på sig, är ett öde som Rimborn knappast eftertraktar. Att det verkligen finns ett påbud om tystnad inom polisen framgår av ett brev som poliskvinnan Maria Degerman, hon som körde ambulansen som kom från Sabbatsbergs sjukhus under mordnatten, skrev till författaren Sven Anér i september 1988. Följande citat ur brevet visar detta. Anledning till att jag uttalat mig i press om dessa felaktigheter beror på att jag blivit tillsagd att icke uttala mig i pressen eftersom jag är polis i början av min karriär. Jag är dock inte intresserad av någon karriär, så därför skriver jag nu till dig. Till skillnad från Degerman är tydligen Rimborn fortfarande intresserad av en karriär inom polisen, eftersom han valde att hålla tyst när det började osa hett. Det beskriver väldigt bra i vilken situation andra poliser kan ha befunnit sig. Det är som Sven skriver förståeligt. En person som säkerligen har fått vridit på sig själv för att orka med torde rimligen vara poliskommissarien Gösta Söderströms chaufför, Ingvar Winden. Det skulle vara intressant att höra hans syn på allt idag. Alla andra poliser såg väl hur det gick för poliskommissarie Gösta Söderström och Åke Rimborn som satte sig emot Palmeutredningen med ett uppenbart stöd av hela regeringen. Vem vågar då ifrågasätta eller vilja förklara sin syn på det hela? Vi kommer inte att fördjupa oss i alla olika vittnesuppgifter,
och händelser som skett under åren, därför att det kommer ta alldeles för mycket tid av det som är viktigt att förklara. Det är bara att själva gå igenom de granskningar som Borgnäs och Bresky gjort som finns på YouTube, så kommer mönstret bli väldigt tydligt för er med, om ni lyssnar efter just det och har fokuset inställt på det. Vi får återkomma i fler detaljer framöver, med rena vittnespsykologiska analyser av materialet. Men det är det som är så viktigt med den gemensamma hanteringen och de gemensamma motivbilderna från Palmeutredningens sida i alla bortförklaringar. Allt har samma motiv som grund. Den stora hemliga insatsen som uppenbart var planerad för mordkvällen behövde snabbt städas bort i samband med skotten på Sveavägen. Samtidigt, det som händer efter skotten, så tyder inget på att något var planerat. Märkliga återställningsövningar av poliser på åsen. Polisen svarar inte i telefon när vittnet Leif Ljungqvist ska ringa. Det finns en hel bibel i fallet, Bröderna Putiainens bok, Inuti labyrinten. Boken, som med över 800 sidor redogör för galet många motsägelsefulla uppgifter mellan personalen på sambandscentralen, länsalarmeringscentralen och poliser på plats vid mordplatsen. Men, och det här många missar, det lyfter samtidigt också upp något mycket viktigt. När det gäller just alla uppgifterna i boken och alla granskningar av olika vittnens uppgifter. Det finns ingen i alla dessa frågeställningar och motsägelsefulla uppgifter som vill ta ett ansvar, vad de själva eller andra gjort. Det finns ingen som vill reda ut vad som gått snett. Det finns ingen som är självkritisk till vad de gjort. Det finns ingen som vill förstå, för att lära sig av misstagen som gjorts. Det finns ingen som ber att få möjlighet att kontakta någon annan för att reda ut missförstånden och sedan återkomma. Det finns heller ingen som vill bedyra sin oskuld. Så, vad är det för gemensamt motiv till att handla på det sättet, som egentligen går emot grunderna av att vara människa i en yrkesroll? Att vilja bli trodd på. Att vilja göra ett bra jobb. Att vilja vara ärlig. Det handlar såklart om att de varit delaktiga i något som absolut inte får komma till allmänhetens kännedom. De vet redan att det aldrig kommer att gå att förklara omständigheterna på rätt sätt, eftersom tiden har justerats och så många delar städas bort. Därför blir det bara enkla, korta svar, som motsvarar den delen de själva varit inblandade i, och sedan är det bara, gilla läget. Det får bära eller brista. De vet trots allt vilka makter som finns bakom. Det här det är så viktigt att förstå, ur ett vittnespsykologiskt perspektiv, att ett vittne kan ha sett en mössa, en mörk kväll, som svart, blå, grå, brun. Men det går inte att ha helt olika uppfattningar om vad som sagts mellan en polis i sambandscentralen och en poliskommissarie på fältet. Det är helt orimligt. Vidare är det samtidigt mängden av bortförklaringar som är anmärkningsvärd och inte bara kan förringas. Det är mycket lätt att bara ta ett vittne i taget och försöka värdera hanteringen. Men att Palmeutredningen har hanterat mer än ett 10-tal vittnesuppgifter på ett reaktivt bortförklarande sätt är ett mönster. Med hela den här redogörelsen för motivbilder och hur saker har hanterats, så måste man då ställa sig viktiga övergripande frågor. Skulle ett 40-tal personer vara delaktiga i ett planerat statsministermord? Skulle alla övriga skydda, genom att ljuga, om det bara var ett fåtal inblandade? Skulle inte de vilja bedyra sin oskuld, genom att säga att de inte var inblandade? Skulle poliser tvingas att hålla tyst om de visste att en kollega skulle skjutit landets statsminister? Det är här alla behöver förstå att alla poliserna och Säpo-personer som hade en hemlig aktivitet denna kväll i princip har alibi för själva mordet. Allt planerat, som precis efter skotten blev helt kaotiskt, talar sitt tydliga språk i materialet. Det är mycket rimligare att något större pågick, som behövde döljas i samband med att något mycket oväntat hände, och att alla personer som fanns planerat på stan denna kväll faktiskt bara hade en riktigt dålig kväll på jobbet. Försök att smälta allt detta.
Alla svar kommer att ges framöver. Tills dess glömmer vi inte bort vad statsminister Ingvar Carlsson sa till Ulf Adelsohn någon dag efter mordet. Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt.